Okej, dagen med stort D är här! Idag är det dags för första avsnittet. Jag har typ inte kunnat sova för att jag har bara tänkt på allt runt omkring. För att, ja, det är första avsnittet liksom. Men, jag sitter här nu. Ska försöka käka lite frukost. Jag har rostat bröd. Älsk på den. Lite te, preppa rösten och så. Sen är det dags för rep. Sen ska jag göra mig i ordning. Och sen så är det dags att visa vad det är jag ska göra. Det blir kul. Okej, hej då. Hej och välkomna till 12 Do It Sessions. Äntligen, jag har längtat så himla länge på att få säga just den frasen. Och det är precis vad titeln beskriver. Det kommer vara 12 stycken duetter med 12 stycken olika artister och avsnitten kommer att sändas varje fredag klockan 6. Men innan vi drar igång så är det några personer här som jag faktiskt vill tacka lite extra mycket. Och det är mitt lilla team här. Så vi börjar med grymmaste studioteknikern Thomas. Vinka till kameran. Sen har vi grymmaste Jonte bakom kameran. Vinka till kameran. Det är bäst, utan er så hade jag inte kunnat gjort det här överhuvudtaget. Nu tycker jag att vi drar igång. Och det är på tiden att vi presenterar dagens artist. Och det är ingen mindre än Nils Axelsson, musikalartist! Hej! Välkommen! Tack! Vad kul att du vill vara med! Tack för att jag fick komma. Är du taggad? Jag är taggad. Alltså det är så här, man måste ju börja någonstans, ja. Eller hur? Och jag tror att för både dig och mig så började det typ lite grann med sångtävlingar i ganska ung ålder. Och det var ju lite så du och jag sprang på varandra, eller hur? Så är det. Ja. Hur gammal var du när du började med sångtävlingar? Oj, vad kunde jag vara? Runt 12-13 kanske? Mm. Ja. Och det var ju en ganska speciell sångtävling som du och jag var med på typ årligen. Mm. Kan du berätta lite om den? Helges talangjakt hette den, i Gävle. Så det var en sångstudio där i samarbete med en ungdomsgård i Andersberg i Gävle som vi båda sjöng på. Yeah. Med ledning av Johan Jämtberg. Och då hade vi en årlig Helges talangjakt för att samla alla barn och ungdomar som med sångintresse från alla hörn och kanter i Sverige. Mm. Alltså det var ju verkligen årets happening, ja, verkligen. Tycker jag. Det var ju det här man övade till. Mm. Och det var så mycket folk man fick träffa, vilket var skitkul. Ja. Och vi träffades ju faktiskt där. Mm. Vad är den första låten du uppträdde med på en sångtävling? Jag tror det var Magnus Bäcklunds In the Name of Love. Och Helge Stangert. Nej, ja. Ja, men vad fint. Som verkligen var en tävling. Ja, tävlingslåten. Ja, precis. Min var Alla flickor med Linda Bengtzing. Jag var 10. Ja. Jag bävar inför den dagen det klippet blir officiellt. Men hör du, det här med talangtävlingar och låtar som man väljer till talangtävlingar. Det var ju väldigt mycket Melodifestivalen, ja, väldigt gud, mycket pop och mycket rock. Ja, verkligen. Men det var inte så många man sprang på som gjorde musikalnummer. Nej. Så att det här med musikal, är det någonting som du liksom alltid hade som mål att komma in på? Eller är det någonting som har växt fram liksom under resans gång? Det var nog inte min första idé. Nej. Liksom. Men jag har alltid älskat musikaler. Mm. Familjen brukade åka till Stockholm, eller om det kanske var en musikal som sattes upp i Gävle, så brukade vi alltid gå på dem. Mm. Så jag har ändå liksom fått gå på musikaler under hela min barndom. Mm. Men jag ville bli artist först och främst. Ja. När jag växte upp. Jag flyttade till Stockholm 2012. 2012? Ja. Jag lärde på Rytmus, musikgymnasium. Då började jag såhär, ja, men vad ska jag plugga vidare, ska jag plugga med sång? Men jag har alltid haft en kärlek till dans och teater och gått på mycket teater och musikalläger när jag var barn. Så att det har alltid funnits liksom i baktankarna någonstans. Och sen så fick jag liksom lite mer kontakter och på så sätt så halkade jag mer in på musikaler. Ja, men det här, känner jag mig mer hemma, för då fick jag både sjunga, dansa och spela teater. Och det var ju underbart. Det är hur kul som helst. Men vart är det du har pluggat? Jag har pluggat musikal då. Ja, precis. På Stockholm musikalartistutbildning på dansskolan Base 23. All right. Shit, vad kul. Och när tog du examen därifrån? 2016. 2016. Mm. Men Nils, vi ska ju strax köra igång här. Ja. Kan inte du berätta lite grann om den här låten som vi ska köra? Den här låten heter What Part of My Body Hurts the Most. Mm. Och den är väl ursprungligen från musikalen Bearer of Hell. Rock'n'roll. Ja, en liten rockmusikal som är baserad på Jim Steinman, musik och verk.
Det kommer ju bli fett. Och vi är lite klädda därefter också. Ja, lite så här. Och det är lite så här back to basics. Så nu känner jag mig ganska trygg. För att rock'n'roll är det jag har sjungit mest. Så nu får jag liksom inleda den här YouTube-serien med att sjunga liksom det som ligger mig närmast hjärtat. Men Nils, innan vi kör igång också. Mm. Är det någonting du vill pusha för? Någonting som du är aktuell i? Någonting projekt som du har på G som du vill berätta om? Ingenting jag får avslöja än, men jag har under våren tillsammans med min syster byggt upp en hemsida till mig själv som underhållare och som artist. Så på www.nilsaxelsson.com. Och där kan man följa nyheter på kommande projekt eller vad jag tidigare har gjort och liknande så. Det är ju skitbra. Ja. Då kan vi länka den här nere också i beskrivningen. Nice, men hörru du, är du redo att köra eller? Jag är så redo. Ja, vi kör. Vi kör. Yay. What part of my body hurts the most? What part of my soul is crying for crying out loud? Part of my heart is beating faster than the speed of love. Is this the way that it's supposed to be? What part of my body hurts the most? Come a little bit closer. Come here now, let's see. Still of the night when I don't think I'll get over you, but I got no choice, I must. There are times when I need a new light, when your darkness has dissolved and I can see, but only just. You'll always be here with me. You're a ghost and I've been cursed. Vision of you, but it's out of my sight. You're always out of my sight, and I never get away from, never get away from it. What part of my body hurts the most? What part of my soul is crying
closer. Come here now, let's see. Påse, Nils.